Jag tycker att det var väldigt starkt av oss att ta samman och vinna i Super Tiebreak här. Under matchens gång så var det perioder som vi spelade väldigt bra. Sen var det perioder som det var mindre bra. Så det var liksom svårt att säga, det var liksom ingen klockren match rakt igenom, utan det var väldigt upp och ner. Men vi tog oss samman i Super Tiebreaket och lyckades knipa det, så det tar vi oss med oss. Ja, och vad sa ni till varandra inför match-tiebreaket? Vi sa att vi skulle försöka höja energinivån lite och spela aggressivt och spela vårt spel. Och hur känns det? Var vidare till andra omgången här i Stockholm Open? Det känns fantastiskt bra att vara kvar här, och det är en av favorittävlingarna, konkurrera med Båstad då. Nej, men så det är ju väldigt kul att vara kvar här och vara kvar i tävlingen och se hur långt vi kan gå.